idag ska vi prata om långa inspel mot green. Det viktiga är att träffa bollen först och sen gräset. Så vi har hittat en linje och du placerar bollen strax framför linjen när du ska slå. Sen ställer du upp dig med bladet mot bollen. Ett lätt skaft ut framåt. Axelbrett med fötterna, bollen placerad mitt emellan. Sen ser du till att matcha din dragkedja och huvud centrerat över bollen. Du vill inte tilta kroppen bak och